alla tomtar här i Övik, låt oss handla lokalt nu. Hej alla tomtar här i Övik, låt oss handla lokalt nu. En pandemi har gjort att ni är allt vi har för att finnas kvar. Hej alla tomtar här i Övik, låt oss handla lokalt nu. Julbelysning och lampor hör julen till, och på Elcentralen kommer Johanna att berätta om något man kan köpa i julklapp. Förutom massa lampor så har vi även presentkort, perfekt julklappstips. Välkommen in till oss. Tack för att du handlar lokalt. Här på Stora torget har vi Elon, och Jens ska berätta om ett julklappstips. Här har vi en riktigt fin högtalare med bra prestanda för 1990. Varmt välkommen in till oss och god jul! Hos sömmerskan så kan man hitta flera olika erbjudanden. Karin, berätta mer! Mitt julklappstips till er är en symaskin. Vi har flera olika märken och i olika fyra prisklasser. För nybörjare och för ni som har sytt mycket. Ni kan även hitta fina syskrin. Där man kan även lägga ett presentkort. På Intersport kan man hitta härliga julklappar till alla åldrar. Alexander, berätta mer. Julklappstips från Intersport. Icebug, ut och promenera. Finns med dubb och utan dubb. Med Michelin-grepp. Och vill du inte vara ute och promenera så spelar du paddel inomhus. Ett tips är att boka hemleverans på julklappsbilen.se. Tillsammans med Öviks butiker och restauranger och vårt lokala utbud av tjänster önskar Sara och Sesam en fin jul. Kontakta din favorit tomteverkstad så hjälper de dig med klapparna. Låt oss handla lokalt nu!